Viktor Adolfsson, 22 år från Jönköping. Jag kör en Nissan Silvia S15. En gul. Och så har jag en Mazda pickup också. Den är cool. Ja, fet bil. Jag letade lite bilar på Blocket. Jag suger på en Evo. Sen stack priserna iväg. Tittade över lite på Silvierna, S-chassierna. Fastnade för S15. Hittade några, jag slog och tittade. Vi var tittade på en i Halmstad. De var dumma i huvudet. Slog och köpa en i Borås. Den fick jag inte köpa. Hittade den här gula. Jag åkte och hämtade den direkt, det var ingenting. Det var bra pris. Väldigt fin. Jag har satt på feta fälgar. Jag har sänkt den. Bytt stolar. Ja, lite smått och gott. Detaljer, satt dit skruvar. Ja, små saker, jag har inte gjort jättemycket. Lackat lite saker. Såna roliga grejer. Uppväxt med en farsa och en farbror som körde cross. Fick in mig på att köra cross. Körde cross till jag var 12. Sen ville jag ha en fet cykel. Så fick jag sälja crossen och köpa en fet cykel istället. Sen har jag cyklat i många år. Sen gick det över nu. När man fick körkort så blev det ju bilar. Och hela kompisgänget som man har cyklat med gick och skaffade bilar. Sen har det spårat ut ordentligt. Nej, jag ser mest upp till dem som är schyssta, har gött stuk på bilarna och är allmänt normala. Bra folk. Det är gött. Jag har min drömbil. S15, fastnat för den, gillar designen. Dessvärre är det inte en drömmotor i den. Men det kanske det kommer bli inom någon framtid. Det finns ju en del planer man ska utveckla. Och de kommer att ske väldigt snarare än vad jag vill egentligen. Det enda som är problem är pengar. Som vanligt. Och jag lyssnar på allt. Det kan vara allt från hårdrock till glamrock till hardstyle till techno. Tropical house, mycket house. Ja, det är allt från himmel och jord. Dansband. Ja, det är fredag. Det jag tycker bilkulturen är idag är väldigt... man tittar snett på varandra så fort det är någonting man inte gillar. Jag tycker man ska respektera varandra mycket mer. Det behövs mer respekt för varandras byggen. Och bara komma och få att alla ska känna en gemenskap. Nej, inget direkt jag är stolt över. Alla mina bra kompisar är rätt stolta över. De är bra. De kan man skryta mycket om, så då är det bra. De är jag stolt över, mina kompisar. Tabbe. Ja, ingenting jag skäms över, med jag bytte fjädrar på min Volvo. Jag hade min första bil, så jag satte lite sänkfjädrar. Jag och farsan höll på lite, vi var på hans jobb i en billift. Så började det en dämpare med en kofot, och det slant ju lite så jag fick ju kofoten rakt i ögonbrynet. Kunde ju lika väl plockat ögat, men det var en rätt bra tabbe. Ute på vägen så är det bara på vintern man har tabbat sig som mest, tror jag. Då har man kört i diket lite, men inget sådär jätteallvarligt. Det är bara kul. Den här korsningen mellan Skyline och S-chassi är ju rätt spännande. Det där 6-cylindriga obäcket. Om 3 år. Ja.
Jag försöker se långsiktigt. Men det går väldigt fort ibland, så fort pengarna går in. Så om 3 år kommer jag säkert ha min drömbil som jag har byggt färdigt. Men det återstår att se. Kanske blir en helt annan bil. Det vet man aldrig. Allt kostar pengar. Vad man än köper kostar pengar. Vad man än gör kostar pengar. Men det är kul. Det är värt det. Jag får egentligen tacka alla kompisar. Jag har en bra kompis, Filip, som driver Oak Outlaws. Det är egentligen han som har fått mig in på det här med S-chassierna ordentligt. Och det ska vara lågt. Sen har jag en hel bunt med bra garagekompisar här som man kan utnyttja väl. Och de är bra. Sen morsan, farsan har ju alltid varit mammor och pappor liksom. De är sin kultur, det vet ju alla. Det kanske inte alltid är det nödvändigaste, men de tycker ändå om att man har det kul, tror jag. Före det. Hoppningsvis. Ska du vara med här eller? Ja, ska vi börja nu? Jaha, men... Ja, men tjena. Sätt dig i soffan. Sitt dig, Ronke. Ja, du kan damma lite med dammoppen. Bara tyst. Filmar du? Nej. Ja. Jaha. Viktor Adolfsson. 20 år. Nej. Hur gammal är jag? 22 är jag! Är vi färdiga? Jävlar. Vad var det som kom? Den läcker det. Nej. Nu svettar.